Hej och välkommen tillbaks till Andreas kök. Idag då tänkte jag göra en fransk gratinerad löksoppa eftersom vi ändå är på löktemat. Förra avsnittet då gjorde jag stekt fläsk med löksås. Ja, löksoppa. Finns lite olika varianter man kan göra det här på. Jag tänkte använda lite vitt vin. Du kan ju använda ett alkoholfritt vin om du vill det eller skippa vinet helt. Det är upp till dig. Vinet ger bara lite mer kropp i den här soppan. Lite fylligare smak, men det är inte nödvändigt. Du kanske har några religiösa skäl eller något sånt där. Så det är att du inte kan använda vin eller alkohol. Men du ska ju ändå ha din rättighet att få göra soppa. Sen ska jag ha lite buljong. Jag tänkte använda kycklingbuljong. Du kan använda en grönsaksbuljong istället så att du får en helt vegetariskt. Och sen så hade jag lite riven ost kvar ifrån tacosen som var haft i frysen. Så den tänkte jag använda. Annars skulle jag rekommendera att man kanske köper eller använder en ost med lite mer karaktär. Kanske lagrad ost. Men vilken ost som helst fungerar egentligen. Men ja, vi får sätta igång. Det här kommer ta lite tid. Jag ska skära upp löken och sen ska ju den få bort all vätska, koka bort vätskan och sen så ska vi bryna den lite så att vi får mer smak i den här. Ja, och det blir jag ensam som ska äta den här soppan. Så att om du jämför ingredienserna som står i beskrivningen med det som jag använder så kommer det inte stämma överens. För det som står i beskrivningen är ungefär för 4 portioner. Jag kommer i alla fall fräsa på löken i min sautös här som vanligt. Men ska du göra en större portion utav det här, då ska jag rekommendera att du använder en större gryta eller kastrull. Men den sätter vi här på spisen. Ganska låg värme. 4 av en 9-gradig skala tänkte jag börja med. Och ska jag hälla i lite olja i den här också. Ta bara ett par matskedar vanlig rapsolja. Det går jättebra med olivolja också. Det kommer inte ta så mycket smak ändå. Smör ska vi använda, men det gör vi senare när löken är klar. Nu ska vi hacka lök. 2 ganska stora lökar. Per portion ungefär, kan jag säga. 400-500 gram kanske är lagom. Så, ner med det här i pannan. Lite mer olja på det här. Så. Nu kommer jag använda ett stort lock och lägga på här. Så att vätskan som löken släpper ifrån sig kommer kondenseras och gå runt. Vilket gör att löken inte kommer sätta fast sig i botten. Jag kommer behöva röra det här någon gång, kanske var 50 minut. Tills jag börjar släppa det mesta av vätskan. Det här kanske tar 20 minuter. Har du mycket lök kan det här ta upp till 40 minuter. När den har släppt all vätska, då tar vi bort locket. Och då ska vi bryna löken tillsammans med lite smör. Det har ungefär gått 25 minuter nu så löken den börjar bli redo för att brynas eller karamelliseras. Så jag tänkte ta en kastrull med lite vatten och värma upp det tillsammans med en buljongtärning. Så att, ja, eftersom att jag inte är någon seriös matlagare som gör min egna buljong så har jag tillstånd från buljongtärningsföreningen och använder de här. Så att så kommer det bli. Och dessutom är det bra att ha en varm buljong när man ska göra själva soppan också så att vi inte kyler ner alltihop och behöver koka upp det igen. Så att lite vatten, buljong och sen ska vi börja bryna lök. En tärning i där. Lite värme. Så i med en klick smör. Och så, inte den. Kan man passa på att gå på med lite salt med för det drar ut lite extra vätska ur löken.
Och lite mer värme. Nu går vi på 7:an om 9-gradig skala till slut. Så att vi får upp lite mer värme. Koka bort vätskan. Löken här börjar ju bli klar. Så då tänkte jag gå in med lite vitt vin, vitvinsvinäger, lite så här torkad timjan, en vitlök som jag då krossar, salt, peppar och lagerblad. Jag börjar med vitlöken här. Lite vin. För 1 deciliter. Nu kommer även det lilla brända, egentligen sockret som löken har släppt ifrån sig. Nu kommer det lösas upp. Så får vi ännu mer smak i det här. Lite mer vin. Lite vitvinsvinäger. Tar vi lite torkad timjan. Kanske en tesked. Börjar med lite salt. Kanske en tesked där med. Svartpeppar. Kan vi ta ett lagerblad. Så. Sänka värmen. Ska jag hälla i kycklingbuljongen. Eller ja, det här är höns egentligen. Det är ungefär likadant. Så. Får jag koka upp lite. Som bröd som jag tänkte lägga osten på när vi gratinerar i ugnen, så tänkte jag ta som vanligt rostbröd, formfranska. Det hade jag ändå i frysen så är det perfekt. Men jag ska steka det i en stekpanna nu med lite smör så att vi får lite rostad yta och lite smak från smöret. Sådär. Och lite värme. Ta lilla brödet här. Jag har skurit bort kanterna. Nu när jag håller på att rosta brödet här ska jag passa på att sätta igång ugnen. 250 grader ungefär. På grillfunktion, alltså bara över värme. Så att vi kan gratinera den här soppan. Brödet lägger jag på ett galler. Så att det håller sig frasigt. Ja, soppan den börjar bli klar här. Här har jag en bakplåt. Med lite bakplåtspapper. Här har min lilla skål. Det är bra ifall den här skulle spricka i ugnen. Och dessutom osten kanske svämmar över också. Så har vi ett bakplåtspapper som kommer fånga upp det. Då tar vi löksoppa. Perfekt. Oj. Tar vi brödet. Så. Där är mozzarella och cheddarost. Kanske inte den bästa så. Men det är det jag hade i frysen. Nyttjar det. Lägger vi på det här. Allt upp. Så. Och in i ugnen. Tills osten har smält.
Ja, gratinerad löksoppa. Jag ska snart smaka den. Jag ska filma när jag provsmakar den. Men jag vill ändå tacka för att du har tittat på det här klippet. Jag hoppas att du gillade det. Glöm inte, följ mig på Andreas_kok. Där kommer lite bilder och annat. Glöm inte prenumerera på kanalen. Tumme upp om du gillade det här så att fler ser det här så att det blir lite bättre med algoritmen. Så jag hoppas att vi syns snart igen. Nu är det dags att provsmaka. Jaha, ska vi prova att äta det här då. Försöka få upp lite bröd och gratinering. Kom igen nu. Det här kommer vara så varmt. Nu gör vi så här, lite fula. Söt lök. Sen kommer det här brödet med lite rostad ton i. Och sedan har vi lite gratinerad ost. Jag är inte på restaurang och äter så här då. Riktigt gott. Fick till en väldigt bra smak. Timjan, oavsett om den är färsk eller torkad. Jag tycker att det sätter det pricken över it också. Lite extra krydda i det här. Jättegott. Det tar lite tid att göra. Det gör det, men det är faktiskt värt. Så prova det här. Tack så jättemycket för att ni tittade. Hej då!